ännu en gång så kniper vi poängen för Åkers. Det började här i höstas med att vi fick en poäng och då kändes ju det som århundradets seger, nästan värt Nobelpriset, och du gjorde en bra match. Då fick du styr på straffar, men nu behövdes inga straffar. Du hjälpte till att hålla tätt. Ja, det precis som du säger så har vi spelat bra mot Åkers. Det är ingen snack om det. Vi vet exakt vad vi ska göra mot dem, så det är en bra match återigen. Det som jag har märkt till här nu har ju varit en gång att vi har ju åkt på en riktig jävla storm i början hela tiden. Men nu är vi uppe i en sån nivå så de kan inte skölja över oss heller. Nej, precis. Idag var det vi som tycker jag kom ut och gjorde den stormen i början. Och vår första period idag är väl egentligen den bästa perioden. Och sen är det lite sämre i andra och lite jämnare i tredje. Men sett över hela matchen så tycker jag det är en rättvis seger. Jag instämmer första perioden här med några riktiga klappklappmål och ändå ett mål bortom, så att det här var ju jävligt viktigt. Och sen har vi Filip Engsund efter den där lite olyckliga matchen i Nyköping där när ni var inne kanske på ett par tre mål, så har ni ju studsat tillbaka och det är grövsta här. Vart ett par mål idag och viktiga mål mot Visby. Hur ser du på det? Jag tycker vi har kommit igång i kedjan. Ja, första matchen var inte så jättebra, men nu Visby var bra och den här var bra, så jag är nöjd. Ja, vi hittar den här vad ska jag säga, nivån nu. Det är här vill jag ligga och då tror jag väl att vi kan vara med mot alla lag. Ja, visst är det så. Vi har fått ihop en bra grupp och den är så pass sammansvetsad nu så vi kan ta oss igenom allting. Så nej, vi ser lovande ut inför framtiden. Ja, vi är lilla klacken här. Vi är jävligt stolta över det. Det är fantastiskt roligt att se hur ni jobbar och vilket härligt gäng vi har fått ihop. Det håller instämmer. Vad tycker du? Ja, det är så. Det är, som Mackan sa, vi är en grym stark grupp. Så vi kanske inte bjuder på något skönspel varje dag, men gruppen vinner tillsammans. Så det är riktigt bra. Ja, lite skönspel är det också faktiskt. Jag tycker faktiskt att vi är lite skickligare än de här lagen när det gäller att hantera puck och så vidare, va? Sen kanske de spelar lite mer brunka hockey än vi, men vad tycker du? Ja, jag tycker vi är sjukt mycket skickligare än de andra lagen. Det låter bra. Ja, då. Ja, men då tackar vi grabbar för den här segern. Och så laddar vi för söndagens övning uppe i Hudik. De ska väl inte heller gå där uppe och vara säkra, va? Nej, absolut inte. Vi kommer dit för att ta 3 poäng, så enkelt är det. Bra, tack grabbar. Om vi tänker tillbaka 2 säsonger här, nu vi var här och mötte Åkers och vi blev nästan kölhalade, så känns ju det som att vi har gjort enorma framsteg. Vad jag kan se, det är alltså idag kom de inte och sköljde över oss från början en gång. Nej, precis. Vi fick en bra start. Vi fick ju 3-1 i första och jag tycker jämfört med de 2 tidigare matcherna vi har så har vi spelet med oss in från början idag. Och det känns positivt, absolut. Ja, första period tycker jag är en fröjd att se. Det är ju några riktigt snygga mål och ändå ett bortdömt och så vidare. Sen kanske vi, ja, de ändrar väl lite taktik som vi är väl inga experter, men de börjar dra upp de här långa puckarna och det blev väl lite mer oroliga där. Ja, exakt. De var ju tvungna att hitta på någonting och då började de lyfta upp spelet och då kände vi oss lite obekvämare. Och fick prata lite grann om hur vi skulle hantera det. Kanske inte klara av det fullt ut, men tillräckligt för att vinna i varje fall. Vad har man för recept mot det här? Vi stod just och dividerade. Vågar man gå upp på dem eller ut på dem eller vad man nu gör när de drar upp en sådär lång? Ja, alltså det gäller faktiskt att hålla vårt spelsystem fortfarande och ligga nära hela tiden och våga göra det. Det är det som är problemet, att man inte vågar oftast. Jag tycker vi har en enorm rörlighet och så vidare. Vi kan säga målen, som jag säger, det är liksom det är några sekvenser som jag ser i matchen när vi liksom inte då fullföljer och går ut, utan börjar då liksom bli lite statiska, va? Och då hittar de in dem där och pangar 2 i boxen då. Ja, de är ju kända för sitt klapp-klapp-spel också och vill lura ut den motståndaren ute i hörnen, och det är precis det de vill, och då blir vi lite stillastående och då åker vi på det där. Ja, men vi är enormt stolta över hur ni har och den gruppen och hur ni jobbar här nu. Jag tycker laget har bara rusat upp här i kvalitet. Så att nu jobbar vi på så här och så får vi se vad det blir. Tack för den här fantastiskt fina segern. Tack så mycket. Bra det.